Vi ska ta reda på vilken den här andra gradsfunktionen är. Som ser ut så här. Som har nollställen i minus 4 och 1. Samt skär y-axeln i punkten 0,8. Mm. Det finns lite olika sätt att göra det. Ett sätt att skriva andra gradsfunktioner som vi har kollat på förut har varit att skriva dem på det sättet. Ax kvadrat plus bx plus c. Det kallas standardform. Och den är egentligen bara bra för en sak. Man kan lätt se vad c är. Kan du se vad c är i den här? Här är x0, eller hur? Vad kommer hända med den här termen och den där termen x är 0? Det kommer bli a gånger 0 som är 0 och b gånger 0 som är 0. Och det enda som är kvar kommer vara c. Så vi kan förstå i den här formen att c måste vara skärningen med y-axeln. Alltså 8. Men det är väldigt svårt att reda på vad a och b är i den formen. Så det finns bättre sätt. Man kan skriva andra gradsfunktionen på faktoriserad form, finns det något som heter. Och då kan man skriva den utefter nollställena. X här är ett nollställe för den här funktionen. Och x2 är ett annat nollställe. Nollställen är där funktionens y-värde är 0. Eller hur? Och om vi skulle sätta in ett nollställe här. Eller förlåt, här sen. Om vi säger att ett nollställe är 4 till exempel. Och så sätter man in att x är 4 här. Vad kommer bli hända i den här parentesen då? 4 minus 4 blir 0. Och då kommer det inte spela någon roll vad som är i de andra. Och då kommer det stämma med att funktionen har ett nollställe. Den här konstanten k. Det är en konstant som avgör hur spetsig kurvan blir. Om k är ett stort värde så blir den väldigt spetsig andra gradare. Om k är ett litet tal, typ 0,1. Då blir den väldigt avlång andra gradare. Men det här gäller ju, de här två händer om k är negativ. Om k är mindre än 0, då blir det ju en ledsen andragradsfunktion. Om k är ett positivt tal som är större än 0, då kommer det att bli, om det är ett stort positivt tal kommer det vara en väldigt spetsig kurva så. Om det är ett litet positivt tal kommer det vara en kurva som ser ut så. Så vad kommer k vara här? Kommer det vara negativt eller positivt? Negativt, det vet vi. Ser du vad nollställen är? Vilka nollställen har vi? Minus 4, 0 och 1. Just det. Själva nollstället då pratar man bara om x-koordinaten. Så vi ser ju att vi har nollställen. Skriver det här. Nollställe. Ett nollställe är... Det första, om vi så säger, är minus 4. Och det andra nollstället är 1. Ja? Så det vi vet nu egentligen är att vi kan sätta in det i den här faktoriserade formen. Och skriva y är lika med k. Och så sätter vi in nollställena. Det ska bli 0 när x1 är minus 4 i den ena parentesen. Och det ska bli 0 i den andra parentesen när x är 1. Så om man sätter dit x, och här så tänker man lite. Om jag vill att det ska bli 0 här. När x är minus 4, vad måste det stå här då? Det ska bli 0 här när x är minus 4. Då vill jag att det ska stå någonting plus, att det stämmer. Precis, plus 4. Det är motsatta, eller hur? Mm. Här vill jag att det ska bli 0 när x är 1. Vad ska det stå här då? Minus 1, ja. Det är därför det stämmer här med x minus ett nollställe. För om nollstället är 1 så blir det x minus 1. Om nollstället är minus 4 så blir det ju x minus minus 4, vilket blir plus. Okej, vi är nästan hemma. Vi är nästan färdiga. Det här är nästan hela vår andra gradsfunktion. Nu behöver vi bara bestämma k. Och det vi gör för att bestämma k är att vi sätter in en punkt i den här andra gradsfunktionen. Vi sätter in en tredje punkt. Vilken tredje punkt känner vi till? 0,8. Ja. Vi tar och sätter in punkten 0,8. Alltså att x är 0 och att y är 8 i den här ekvationen. Så y är 8. K vet vi inte vad det är. X ska vi byta ut mot 0. Och så räknar vi. Här står det 4, eller hur? Här blir det minus 1, va? 4 gånger minus 1 blir? Negativ 4. Vi dividerar med negativ 4 på båda sidor. Och när vi gör det så kommer vi få att K är lika med 8 delat på negativ 4. Precis, det blir minus 2. Så vi vet att k är minus 2. Och nu vet vi allting. Vi vet allting vi behöver veta. Så, vår funktion kommer då vara, ta upp det här. Vår funktion kommer vara, y är lika med k är ju minus 2. Sen är det x plus 4. Och sen är det x minus 1. Och det här är ett okej sätt att skriva den här andra gradsfunktionen på. Men... I facit står det förmodligen standardform, så därför så utvecklar vi parenteser. Vi multiplicerar ihop dem och ser att det vad det blir i den här formen.
Så vi skriver y lika med minus 2. Och sen så blir det ju... Flytta pennorna hit. Det blir ju den här gånger den, va? Och den gånger den. Den gånger den. Och den gånger den. Så vi behåller parentesen och skriver vad det blir här. Det kommer bli x i kvadrat. Det kommer bli minus 1x. Och plus 4x. Och slutligen minus 4. Som vi får. Hur många x har vi här? 3x, va? Y är lika med minus 2. Vi har x kvadrat plus 3x minus 4. Och sen multiplicerar vi in minus 2 i det här. Y blir lika med minus 2x i kvadrat. Minus 2 gånger 3x. Minus 6x. Minus 2 gånger minus 4. Plus 8. Och där ser vi att den här plus 8 kom in. Yes. Så. Det här är alltså vad den här andregradsfunktionen är. Okej. Okay. Är det trevligt? Det är ganska trevligt. Man kan titta på en sak till här bara. Ser du vad det står här? 3, va? Trean hänger ihop med symmetrilinjen på ett ganska intressant sätt. Tar man hälften av trean och byter tecken så får man alltid symmetrilinjen. Och du ser att det stämmer med minus 1,5 här. Mm.